Tjena! Välkommen till Över ett glas, den svenska kanalen. Vad ska vi dricka nu? Ja, förutom att det blänker så in i helvete. Ja, men alla ni som känner igen, ni vet ju att det är Amundsend. Amundsend. Just det, jag skulle inte läsa på för det kunde jag inte. Så var det. Det är en Glazed and Confused 3.0 Cinnamon Donut with Sticky Toffee and Maple Glaze Ultra Pastry Stout. Och, ja, den är några grader för kall, det är den. Men, vi vet alla, jag har druckit femmer från Amundsen. Det var inte Cygoat and Pastry, men de hade ju hela den cookie-serien där. Den hette något speciellt. Där hittar vi någon femma, men deras Cygoat var jättebra, det var inte en pastry. Ja, och det här är en Ultra Pastry. Ja, det är jävligt spännande ska det bli. 12,2%. 44 ml och 50 spänn på bolaget om ni handlar den på glasbacken. Den kostar en 49. Jag tycker att jag är skapligt duktig på öl, men är det något jag är dålig på? Och är det att ta fram ölen i tid. Jag borde ha ett bra lagringsställe inomhus där jag har mina stouts. Det har inte jag. Hur många år jag håller på? Jag borde verkligen ha det. Och ringlighten blir jättefin här. Mörkt, fint, jättetätt ljusbrunskum. Oj, oj, oj. Ljuschoklad. Ja. Åh, jävlar! Glazed and Confused. Maltig rostad sötsmak med inslag av rågbröd, choklad, kanel, torkad frukt, kaffe och vanilj. Ja, vanilj. Vanilj och choklad. Ljus choklad. Åh, jävlar! Nej, men vänta då. Då ska jag ta upp. Glasbanken skriver ju väldigt mycket bättre om varenda öl. Och där har jag tagit från den här texten. Så jag tjuvläser det här. Om det är någonting Amundsen kan, så är det tunga efterrätts- och bakverksinspirerade Imperial Stouts. Ja. Här har vi en nyhet i deras kraftigaste serie. De kallar den för Ultra Pastry. Men utöver det har vi ölen också fått mogna på bourbonfat för extra smakdjup. Glazed and Confused 3.0 är ingen närmare än en... Ja, sen sa jag, läste det där. Det var inte så jävla mycket, det var inte så bra text den här gången. Men ja, fuck it. Det luktar helt gott. Den alltså ligger på bourbonfat också. 12,5%. Ljus choklad och vanilj luktar det. Det luktar otroligt gott. Ja, om den smakar som den doftar, då blir jag glad. Tjena! Vilken jävla smekning. Men det jag reagerar på, kolla här. Det rinner inte tillbaka. Här drack jag. Kolla på andra sidan. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Men det här är jättegott. Vänta, jag måste... Jag har varit till med av det där också. Ljus choklad vanilj. Har den legat på bourbon? Är det bourbon vanilj kanske som kommer? Sitter jättelänge smakerna och du får inte den här vassa. Den är sjuk i huvudet. Men nej, men jag sitter redan här och funderar på om jag är inne på, jag vet inte vad det är för datum när jag spelar in. Det är 4 januari tror jag. Är det här årets första femma? Det skulle kunna vara så att jag jobbar in en femma här. Otroligt gott. Då är den... Nu kändes burken kall, men den var lite varmare. Den var inte så farligt kall i glaset. Ljus choklad, gräddighet, fyllighet. Och det är 12,5%, det känns inte. Eftersmaken, kanske du får lite av den
hettan av styrkan. Men du får choklad, sen lätt bitterhet, inte alls som i den här tjosmisk bitter choklad kaffe smacken. Så är det inte alls, utan den är glazed and confused. Antappsnittet är 417, 1800 ratings. Men jag gör alltid som jag brukar när det börjar bli femmer, när jag börjar bli nöjd. Vad är det jag ska gnälla på? Vad är det jag ska gnälla på? Nu var det bourbonfat, sa vi, va? Mm. Jag tycker nästan jag kände lite konjak. Jag vet inte vad jag ska kunna gnälla på. Ibland då säger man, oj jävlar, det är en solklar femma. Det säger jag inte nu, nu håller jag på att jobba in en femma, men jag har nog bestämt mig. Det här är nog en femma helt enkelt. Sjukt, jag skulle inte läsa på. Nej, nu förstår jag varför jag skriver det. Ja, nej, men då stod det väl heller inget intressant, för det kollade jag alltid upp innan. Varför? Cinnamon donut with sticky toffee. Toffee är ju solklar såklart. Det är ju ljus choklad i sig, ja. Det är ju toffee så naturligtvis. Maple glaze ultra pastry. Då kan vi gnälla lite genom namnet här då. Det är inte jättemycket kanel. Lätt i bakkant. Det finns. Donut. Sött, ja. Sticky toffee, helt korrekt. Som smält, vad heter det, vätes. Maple glaze, ja, lite sötare än toffee. Ja, ultra pastry stout. Ja, ni såg ju själva hur den såg ut här. Det var det sinnessjukaste. Nej, det var det inte, men helt gott. Ja, så var det könsår där också. Ja, okej. Okay. Nej, men alltså 4-17. Nej, men alltså jag tar en sip till. Men jag tror vi dundrar in årets första femma. Förra året, då jag gjorde just min topp 10-lista. Då kom jag ihåg det, då sa jag, nu är det min födelsedag. Så då dundrar jag in den, min första femma på födelsedagen. Den 6 januari. Idag när jag dricker den här är den fjärde. Så då blir det tidigare om det nu blir en femma. Ska jag gnälla på något? Det är snäppet under eller fem? Jag tror det är fem. Nej, men jag har inga att gnälla på. Nej, men det är årets första femma. 4 januari! Nice. Glazed and Confused 3.0 Amundsen Brewery. Fy fan vad de kan. Ja, årets första femma. Tjosmisk! Thank you.